Tja på er allihopa och varmt välkomna ska ni vara till min vlogg. Would you be the preacher? Would you be my... It's the done, the done, done. I still got a lot of shit to learn, I'll admit it. Alright, idag det är lördag och det är den 16:e. Och jag håller på att liksom fixa mig för Dreamhack Summer 2018 helt enkelt. Jag har aldrig någonsin varit med på en Dreamhack Summer. Så det här kommer vara min första gång. Jag är redan packad. Jag har klätt på mig och sånt, bara bälte jag ska på mig. Det är det sista jag ska göra. Sen jag håller på att käka frukost, men jag kom hit bara snabbt i mitt rum för att vlogga lite grann. Eller vlogga, och för att påbörja bloggen som jag kommer helt enkelt göra under resan. Jag väntar bara på två mina polare, för att I'm Original och Eagle helt enkelt. De ska hämta mig med bilen med Eagles föräldrar. Så vi får se när de kommer hit. De kommer vara här typ ungefär 9:30. Klockan just nu är typ 8:45. Så att vi har lite tid helt enkelt att förbereda mig. Och jag kan visa er lite snabbt bara här. Hör ni min säng? Lite förstörd. Men det här är ju min väska. Resväska. Som jag helt enkelt ska ha till resan. Och det enda senare som jag ska lägga in den, det är min JBL-högtalare. Och ja, det var ju typ det faktiskt som jag skulle säga och visa. Så att vi ses inom kort i nästa delen av vloggen. Så, nu har vi kommit fram till Dreamhack, till Ermia. Vi kunde inte checka in till hotellet förrän klockan 3. Så det är inte så stor fara med det. Men just nu är vi i alla fall på väg in till Dreamhack. Och vi ska chilla där tills klockan 3. Tills vi kan checka in på hotellet. Och ja, vi hörs helt enkelt vidare i vloggen. All right, hör ni allihopa. Vi har kommit till Sehallen, till Dreamhack Overall. Det är lite massor med folk här. Vi går och kollar runt lite vad som händer vid streaming areas och sånt. Linus är där bakom och Eagle också. Så att hela bunten är här. Vi håller på att vänta på cases nu. Vi har träffat Abbe och sånt. Vi har fick reda på att han sover på samma hotell som vi gör. Så att det är riktigt, riktigt nice. Och vi kommer checka in oss klockan 3 som sagt. Så att häng med på lite runtvandring om man säger så. Right, vi har kommit ut från hotellet nu. Jag var hos Emil och hos Originals hotell och bara chillade en kortis helt enkelt. Jag var där inne, vi streamade lite från Emils telefon och vi körde en IRL-stream bara sådär lite snabbt. Och just nu är vi på väg in till Dreamhack återigen. Jag vet inte vad vi ska göra, men vi ska bara vandra runt, bara chilla helt enkelt. Liksom hela squad, Linus med oss och Samuel, jag är här, Case är här. Hela bunten om man säger så, som jag brukar säga. Och jag hoppas verkligen, verkligen vi kommer ha en good time. Så jajamän, det är första gången jag är här på Dreamhack Summer. Det ska vara riktigt, riktigt underbar, hoppas jag på. Så jajamän, vi ses vidare. Ja men tjenare, vi är vidare i vloggen. Vi har precis varit och handlat i Willys. Jag har köpt en liten Red Bull för jag känner jag är riktigt jäkla trött efter morgonåkning och allt det där. Så att jag håller på att gå tillbaka till Dreamhack just nu. Klockan 12 på kvällen är det väl ingivning om jag har rätt. Jag har ingen jävla aning. Så att ja. Men i alla fall just nu är vi på väg tillbaka till Elmia helt enkelt. Vi har varit på hotellet och chillat hos Emil och hos Linus helt enkelt. Så att det är fett jävla nice. All right, tjena på er allihopa. Återigen, vi har varit som sagt och handlat på Willys och vi är vidare i vloggen. Vi sitter just nu inne i Emils och Linus hotellrum. Det är fett nice som ni ser, vi sitter och chillar. Vi tar cola, själv tar man och dricker en Red Bull för man är jävligt trött, startklar hela vägen. Och ja, vad är det mer man kan säga? Vi håller på att sitta och chilla här som sagt flera gånger. Samuel, Linus och Emil helt enkelt, vi håller på att ta det lugnt. Dricka lite, ja,
läsk och sånt. Sen ska vi tillbaka till DH, gå lite runt, kolla lite montern, kolla lite kanske CS-matcher, allt möjligt. Vi får se vad är det som kommer hända. Men senare klockan 12 så har jag hört att det kommer bli invigningen, så vi kommer säkert ses där, för det kommer bli så sjukt, sjukt nice där på invigningen alltså. Ska inte, jag hoppas verkligen, verkligen på det bästa, och vi ses vidare i vloggen. Ja, nu, underbart, nu filmar vi. Okej, liten statusuppdatering. Vi är på väg till restaurang, vi ska käka. Som man brukar göra på restauranger. Ja, men det är typ det vi tänker göra nu, vi har chillat runt lite liksom. Och ja, men det är allmänt underbart helt enkelt. Eller hur? Jajamän, det är super dunder. Super underbart. Och du ska dricka ikväll. Oj, oj, oj. Vänta, vad sa jag nu? Oj, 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 oj. Rising up, back on the street. Did my time, took my chances. With the distance now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. Tjena tjena, nu sitter vi inne på restaurangen. Hela bunten, hela gänget där. Gäng. Samuel, Linus. Oj, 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 visa vilken då. Aj, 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 oj, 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 oj. Där har vi Lukas och alla mig. Och så här har vi maten helt enkelt. Får vi se om pizzan är god. Let's go. Åh, oh, satan. Nu har vi käkat klart på restaurangen i alla fall. Det var riktigt, riktigt, riktigt gott pizza. Och de har riktigt, riktigt bra oxfiléplanka också. Som Case då beställde. Så jag ser till er. Riktigt, riktigt gott. Rekommenderas. Om ni någon dag är på Dreamhack, gå till Katarina. Eller vänta, vänta. Vad var det? Ja, Katarina Pizzeria. Sök det på Google Maps eller någonting. Gå dit. Riktigt god pizza. Rekommenderas av mig i alla fall. Och oxfiléplanka också. Den är dyrt, men det är lätt värt pengarna till slutet. Och som jag, vad ska man säga, vi har käkat klart. Det är matkoma.se. Vi håller på att vänta helt enkelt på invigningen som kommer ske klockan 12 på natten. Och där jäkla kommer det smälla. Så att ni kommer ju säkert hänga med på här. Ni ser hela ligan är här. Flux är här. Original är här. Allihopa vi är här. Det är hype såklart. Det är DH. Det är mitt första DHS. Jag är riktigt, riktigt hypad som vanligt allihopa. Det är ren hög sommarvärme, vad ska man säga. Det är det inte verkligen. Men, nu har vi den sjukaste idé. Titta vad som händer. Sjukaste idé. Kundvagn. Köra ner för backe. Way! Vad ska man säga? Man är så hypad. Vad fan ska man säga? Vad ska man göra? Är det hype? Är det hype? Är det bubbelgård? Okej, ett, två, tre. Wow! Drama! Vad? Det där alltså. Den var sjuk, jag skojar inte. Ser ni vilka sjuka idéer man har när man är på Dreamhack? Det är bara på Dreamhack. Vad säger du, Fluxy? Är det bara på Dreamhack? Det är bara på Dreamhack som det här händer. Det är sån här. Det är bara på KBS-vloggar. Det är bara på KBS-vloggar och på Case-vloggar helt enkelt. Det är ju så. Helt enkelt. All right, vad ska man säga nu? Nu får ni jättegärna kommentera i kommentarsfältet, för jag är riktigt, riktigt hypad. Vad tyckte ni om hur jag kickade? Från 1 till 10, från 1 till 10, ratear hur jag... Du spottar på mig, va? Run. Nej, men jag skämtar. Skämt åsido, det här grabben, den här jävla lilla motherfucker, hur spottade på mig? Two on you two. Vad ska man säga? Vad fan säger du? Blir det en YouTube-drama mellan mig och Case efter han spottade på mig? Vad säger du? Ja, det tycker jag. De är rena. De är jätterena. Ja, det... Kasta bort dem! Nej, men vad ska man säga? Det är bara på sjuka KBS-vloggar som det. Han spottar på mig, ni ser. Han spottar på mig, alltså ska vi tåla det här? Ska vi tåla det här?
Blir det en YouTube-fight mellan mig och Case? Alltså, det är frågan. Ja, men skämt åsido, vi är på väg tillbaka till Dreamhack. Oh ja, i alla fall nu jävlar ska vi tillbaka till Elmia, till Dreamhack. Jag vet inte vad vi ska göra, men vi ska helt enkelt chilla som sagt. Vi skulle egentligen köra på någon italiensk restaurang, men till slut blev det en pizzeria. Så var riktigt, riktigt god. Ja, det är så jävla standard. Du vet. Man bara, alla, vet du vad jag tycker grabbar? Vi går ut och käkar. Vi käkar fin restaurang. Alltså det blir alltid så bara, kommer in på fin restaurangen. Ja, vad kostar en vanlig rätt då? Ja, 250 spänn. Vi drar till pizzan. Alltså det är... det är så typiskt. Det är helt. Ja, men vad ska man säga? Det var stängt i alla fall. Det var där vi tänkte käka från början. Men... den var stängd. Vad ska man göra? What to do? Nu what to do? Vi what fortsätter liksom. Vad fan har hänt med min kamera? Underbart. Skitsamma. Det är underbart så som det är. Vi ses alltså, vidare vid Elmia. All right. Återigen i hotellet. Emil här. Linus håller på. Vad fan är på toa? Pissar. Jajut. Och det är riktigt, riktigt, riktigt hype. Vad säger du? Vad säger du Lukas? Fluxy, vad fan? Vad har du att säga till vloggen då? Vad gör vi nu? Ja, han är helt jävla död. Alla är ju typ däckade. Och mamma menar ju den här grabben också. Han är ju what the fuck. Han är ju däckad alltså. Oj, oj, oj. Vilken fuckboy, vad snackar du om? Fuckboy case. Det låter sögemult. Tick, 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 tack. Twitch lounge, ja. Det är så det är. Det är så vi lirar, det är så vi glider. Ja, men i alla fall, vi väntar på öppningen. Lyssna. Vi chillar och väntar på invigningen. Där jävlar ska det smälla. Så imorgon är det också Anis Nondemina som kommer spela klockan 12. Så det ska bli ännu mer hype. Så att det är mycket, mycket hype. Det är DH-hype förstår ni allihopa. Så ni förstår verkligen inte hur hypad jag är. Och hur allihopa vi är hypade. Suka bleta, ja. Där. Det är så som det är. Vi är så, ja. All right, vloggen, jag ville bara säga lite snabbt. Vi ska dra just nu och kolla på invigningen och sånt. Den börjar inom kort, om typ 10-15 minuter. Men det regnar ute, så jag vill inte riskera att ta med min kamera. Så jag lämnar den här och eventuellt tar en klipp från någon annan video. Och vi ser hur det var lite där. Eller typ någon klipp från Snapchat och ta med den i video, all right? Men jag lovar att det ska bli någonting eftersom... jag vill inte riskera att blöta ner min kamera så att den förstörs. Det är grymt. Så att vi ses vidare i vloggen antagligen när jag kommer. Subba, likea, yes, ni vet. När en grabbar rekommenderar mig, gör så. Nu kan vi se vad jag är på koden. Vi ses vidare i vloggen. Fan vilken jävla invigning det var, så det var skitbra och allt det där. Nu sitter vi på hotellet, vi är förberedda för att sova och sånt. Vi alla är för fan hur trötta som helst, vi har hoppat, alltså det var rave. Alltså jag säger till er, bästa invigning jag någonsin har sett på Dreamhack. Alltså vinter är ju definitivt sämre än vad det är nu. Men det är riktigt, riktigt nice. Det var i alla fall slut på dag ett. Jag kanske kommer lägga några klipp från mobilen hur det såg ut på invigning och allt det där. Alltså att... vi får helt enkelt ses imorgon. Godnatt på er. All right. Tjena allihopa. Det är dag nummer 2 just nu. Och vi är riktigt, riktigt hypade för den. Dag 1 slutade riktigt bra. Den började riktigt, riktigt tråkig. Jag säger. Det var inte så jäkla nice första dagen. Men efter invigningen och allt det där. Det var ju underbart. Varför är du rörd? Ja, det är för att jag har blivit misshandlad. Lämna gärna en like så KBR... vi är sjukt taggade för dagen. Ska... du, vad fan, du inte taggad någonstans. Hur trött som helst. Men i alla fall, hur som helst. Jag vet inte vad vi ska göra idag. Jag vet hur det ska gå till. Yo, what's up? Det är dag 2 nu. Det är fucking Dreamhack. Vi är så jävla taggade, va? Wow! Okej, så ikväll ska Anis och Dondemina spela. Alltså, det kommer bli lit. Alltså, wow! Helvete. Ska ni vara... Alltså...
Underbart. Ja, ja. Kevin Madure, it's your vlog. It's my vlog, ja. Men nej, som sagt, som Fluxy sa till er, det är för fan Anis Dondemina som ska spela ikväll. Anis. Det ska vara Anis. Underbart. Anis, yeah. Men sen vi kommer ju göra sjuka grejer idag antagligen. Emil ska skoja. Kolla röda ner, va? Uff. Jag undrar vad som har han hänt. Han har blivit misshandlad. Så lämna gärna en clickbait, like redan clickbait. Nu. Och sub om ni inte rör det, för jag har blivit misshandlad på det. Alltså. Ja, men vad ska man säga? Case ska stå i fansen idag. Fluxy ska också göra det, så det ska vara riktigt, riktigt underbart. Men vi ses vidare i vloggen helt enkelt. Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Nej, vi måste fortsätta recorda. Nej, det var inte hård. Alltså. Okay, en till, en till. Hårdare då? Ja. Han klarar mer, han klarar mer. Klarar du mer? Knyt, nej för helvete. Nej, nu räcker det. What the fuck? Jag klarar en till. Okej, okay, vänta. Vi filmar en bättre för din dag. Alltså så här. Får jag köra den då? Okej. Klarar en till, legit alltså. Okej, jag får köra den då. Kör en då. Jag vet inte hur hårt för att slå. Alltså, jag är rädd för sånt här. Det var en rejäl. Jag gråter, va? Klart som fan, han gör det. Det var jag som slog han, brush. Ja, det är bra. Ja, men vi hörs. Underbart. Alltså, jävlar. Jag chillar på hotellet just nu, men alltså, kolla vädret. Helvete. All right, allihopa. Vi befinner oss just nu i T-hallen. Så kallade lökiga hallen. Vi håller på att gå förbi en CSGO-match. Argo spelar mot North. Så det är riktigt, riktigt nice här bara. Jag tänker kanske att jag stannar och kollar lite, eftersom jag är ganska CS-intresserad. Jag var inte det innan. Eller jag har typ slutat spela CS nu, men ändå det är nice att kolla på. Jag vet inte, det är bara jag som tänker så. Jag kan ju visa lite till er och sånt. Ni ser, det ser ut som att som det ser ut i alla fall. Det är alltså det vanliga CS-turnering, om man säger så. Men i alla fall, jag ska sätta mig och kolla lite grann. Så att vi ses vidare i vloggen. Vi är i D-hallen och lökar, så yes. All right, what's up vloggen? Tusen tack för hela jäkla Dreamhack. Nu var det dag nummer 3 och det känns sjukt jäkla nice efter Dreamhack. Jag tror nog att dag 2 var min favorit liksom. Jag var på att sitta i hotellet och bara chilla. Original var på duscha. Vi här håller på att chilla, snacka, göra allt möjligt. Imorgon det är tågresa klockan 10:30 eller 10. Ingen aning vilken tid ska vi. All right, då var jag hemma från Dreamhack. Och det var super underbart. Där på Dreamhack Summer 2018. Och jag är super tacksam till allihopa er som har helt enkelt kollat på denna vloggen. Hoppas verkligen att ni hade good times inom att kolla på den. Jag vill bara säga att det var första Dreamhack Summer jag var någonsin på. Och den var ganska solid. Dag 1 och dag 2 var de bästa dagarna liksom. Så att det är riktigt, riktigt nice. Men i alla fall, vad har jag att säga? Jag vill bara säga tusen tack till all support och all kärlek jag har fått från er på senaste tiderna. Både på YouTube, både på Twitch. Ni är underbara, ni är de bästa, det vet ni redan. Men i alla fall, jag ville bara tacka er att ni har kollat på den här vloggen. Lämna gärna tummen upp om ni gillade den här videon. Gärna kommentera vad ni tyckte om videon. Och sen så syns vi helt enkelt på nästa video. Ha det bra. Tja.